ተኸታተልቲ ሃርሞኒ ሚድያ እዚኣ ትመዘላ መደብ እምበኣር ኣብ ዘለኹሞ ወይ ኣብ ዘለኻዮ ትብል መደቢና ሒዝናልኩም መፂና ዘለና ኣብዚ ሕጂ ዘለናዮ ከዓኒ ኣብ ስቶክሆልም ማእከል ስቶክሆልም ኢና ዘለና እታ ናይዛ መደብ ዕላማ ከዓኒ ኣብ ሓለፍቲ መገዲ ኣብ ዝኾነ ዘለዉ ሰባት ምሕታት እዩ ማለት እዩ ሕጂ ናብኡ ክነብለኩም ኢና ተስፋ ገብር ኢንጆይ ክትገብሮ ታንክ ዩ Hej grabbar, vad heter du? Lukas. Kevin. Okej, vi är här för att ställa så här lite frågor. Och den första frågan som jag tänkte ställa till er är väl, vad skulle du göra om en intervjuare slog dig i ansiktet? Slagit tillbaka. Slagit tillbaka alltså. Okej, ja. Och hur snygg tycker du att jag är från skala 1 till 10? 10. Vem, vadå? Vad var frågan? Hur snygg du är? 1 till 10. Från skala 1 till 10. 5. Okej, tack så mycket. Och vad tänker du om du är ensam, alltså i sängen? Vad tänker du? Jag vet inte. Vad brukar du tänka? Alltså om du är ensam i sängen? Eller jag vet inte. Ja, man tänker man är ensam så där som man letar gussar så här. Man tar fram då. Okej, ja, tack så mycket för er tid. Tack så mycket. Maria. Okay, hi Maria. My first question is, what would you do if an interviewer punched you on the face? Oh, what? What would you do if an interviewer punched you on the face? Say. What would you do if the interviewer punched you in the face? Oh, I will hit back. Like you gotta do what you gotta do. Okay, how ugly or pretty do you think I am? Like on a scale 1 to 10. 9. Thank you. And what do you think about when you're alone on the bed? Oh, I don't know. What do you usually think about when you're alone? Alone where? Like on your bed or like home alone. Oh, I would get scared for the ghosts. I feel you. Thank you so much. Vad heter du? Iha. Okej, hej Ihad. Alltså min första fråga till dig är, vad skulle du göra om en intervjuare slog dig i ansiktet? Bli sur. Slå tillbaka. Och sen springer jag därifrån. Ja, gör det. Okej, hur snygg eller ful tycker du att jag är? Från skala 1 till 10. Jag vet inte. Ja, men gissa. Jag gillar inte att skala tjejer eller lägga så här att någon är snygg, så här snygg. Jag tycker liksom alla är snygga på sina egna sätt. Min sista fråga är väl, vad brukar du tänka när du är i sängen, alltså så här ensam i sängen? Vad fan ska jag göra imorgon? Jag förstår. Okej, tack så mycket. Vad heter ni? Olle. Winston. Gustav. Malle. Tack. Alltså min första fråga är, vad skulle ni göra om en intervjuare slog er i ansiktet? Bra fråga. Vad skulle du göra om jag gör? Du slog mig. Jag vet inte riktigt. Slå tillbaks. Ja, jag skulle nog slå tillbaka kanske. Ja, kanske. Jag skulle nog bli jävligt arg och jag vet inte, lackat. Man skulle bli arg. Okej. Alltså hur tycker ni att hur snygg tycker ni att jag är från skala 1 till 10? Hur snygg du är? Från skala 1 till 10. Kör. Ja, 10. 100. 11. 1000. Tack så mycket, tack. Okej, vad brukar ni tänka alltså, om ni är ensam i sängen? Att jag... jag har ingen aning. Jag vet fan inte. Fråga någon annan först, jag kan svara sen. Vad jag gör med mitt liv brukar jag tänka.
Jag inte ens i min säng jätteofta. Och när jag är det, eller var det du sa? Ja, när jag är det så tittar jag på min mobil bara. Och så jag tänker inte på så mycket. Ja, jag tänker vad jag ska göra nästa dag. inte så mycket. كمي تصنحكم تخاتلتي هارموني ميديا إذا كتكاتاترو تصنحكم مدب مبار أبزلكم وي أبزلنايو إيو تمدب أبزلكم وي أبزلنايو زبلنايو تمدب كاني أبتزلكم أبتزلنايو أب كله خينا تحطوا تاتسلنا حتى أيو كم زغت عزبوت تصنحكم كا تزنقعكم كتكونوا تسفان دا قبرنا بس كلهم مسارحتي كم سجناكم يدلي thank you